Linda Olofsson, du kliver in som aktivitetsansvarig för Team Rico Teamsters. Välkommen. Vad gör en aktivitetsansvarig? Som aktivitetsansvarig för Teamsters så kommer jag egentligen jobba med allt som Teamsters innebär och kommer att utvecklas till. Det är allt från Antolanda Café till Teamsters Play till Kunskap är coolt och skolbesök. Så det är väldigt många initiativ som vi driver och som jag kommer att jobba med. Även fast du är ny så är du inte helt ny, utan du har varit här under din praktik och under säsongens gång. Hur ska du beskriva arbetet inom Teamsters? Det är ett fantastiskt roligt och viktigt arbete. Det är fokus på social hållbarhet och samhällsengagemang där vi driver och är motorn i de här frågorna tillsammans med kommun och näringsliv och övrigt föreningsliv. Så tillsammans så gör vi väldigt stor skillnad redan. Och för de som inte riktigt vet vad Teamsters är, hur ska du sammanfatta Teamsters? Nej, men Teamsters är Timrå IKs verksamhet för social hållbarhet och alla barns rätt till fysisk aktivitet, kort sammanfattat. Så har vi varit med och skapat Teamsters Play, som du är minst sagt delaktig i. Vad är det för något? Teamsters Play är gratis rörelseaktiviteter för barn och unga som kanske står utanför föreningslivet av olika anledningar. Så vi är ute 2 dagar i veckan och slår upp Teamsters Play helt enkelt och välkomnar alla barn som vill ha ett sammanhang, en trygghet, en plats för att känna gemenskap och få röra på sig tillsammans. Då får vi hoppas att du får träffa många barn och unga i sommar och under säsongens gång. Tack så jättemycket och varmt välkommen till Team Rico. Tack själv.